hear the introductions, starting in the blue corner. With a man with two wins, two losses, make some noise for the one and only Mr. Robin Pretty Boy Roos. And in the red corner, we have a fighter also from Sweden, Gävle. With two wins, no losses, he is Adam Westlund! You ready? Let's dance! Där är vi igång. Vi har Robin Roos i vitt och vi har Adam Westlund i svart. Släpper händer direkt, gör Westlund. Det är hårda ingångar från båda två. Där blev Westlund prickad. Ja, han fightas defensivt jättesnyggt, Roos, tycker jag. Han är jättebra på det här att backa och slå riktiga powershots trots att han backar. Han står och ler hela tiden där inne, Robin Roos. Fina serier utav Roos. Ja, och han ser verkligen till att Westlund inte kan använda sin längdfördel här. Han går nära och slår många slag på nära avstånd. Och Westlund skulle behöva backa bak ett steg och se till att hålla distansen lite bättre. Det precis 1 minut och 10 sekunder. Många slag som har utdelats på den här tiden. Vilt där, Roos. Robin Roos är på väg att bli Sveriges Sam Alley. Han har något leende hela tiden på läpparna där inne, Roos, när han svingar. Ja, fint. Fin serie där utav Roos. Ja, och han jobbar på hårt. Han har högt tempo hela tiden. Och det är också en jättebra strategi mot någon som har lite längre armar som når lite längre. Det blir väldigt svårt för Westlund att hitta sin timing och hitta sin distans med någon som håller ett högt tempo som Roos gör. Det kan räcka med en ren träff. Det är trots allt MMA. Då kan matchbilden förändras väldigt snabbt. Mixar upp det bra här, Robin, tycker jag. Det är både slag, det är sparkar, det är mage, det är ben, det är huvud. Ja, han rör sig jättefint, det måste jag verkligen säga. Bra kroppspark där igen. De här dipparna som man gör när han dippar under slagen gör han också jättefint. Så kommer han att ta en vinkel och levererar hårda sparkar därifrån. Fin serie där igen utav Roos. Ja, det är imponerande, måste jag säga, utav Roos att kunna vara en kortare fighter men ändå kunna fightas defensivt på det här sättet. Att kunna backa... Roos! Westlund går ner! Roos släpper slagen! Ja, han var ordentligt groggy där. Sattak gör full koll. Ja, här börjar Roos. Westlund klättrar högt med höfterna. Ja, det måste Roos se till att inte låta honom göra. Han måste... Se till att ha armarna på rätt ställe. Det är lite farligt att ha dem där han har dem nu. Jag vill inte se några armar som nuddar mattan som Westlund kan ta tag i. 1 minut och 10 sekunder kvar på första ronden.
kroppen ifrån Roos. Ja, se om Westlund kan hota med något lås underifrån här. Jobbat på att låsa upp ena armen där underifrån. 20 sekunder kvar på ronden. Det ser ut som att vi kommer få en rond två. Vilket jag inte har någonting emot. Väldigt underhållande match här. Ja, det såg vi just det här försöket till ett lås, men Roos låste upp honom bra där och såg till att han inte kunde cirkla ut med sin höft. Ja, det var ingen tvekan om att det är en solklar rond till Roos. Nej, det var det absolut. Det var väldigt snyggt utfört tycker jag. Jag är imponerad av hur han klarade av att hantera den här pressen samtidigt som han är en kortare fighter. För det är inte alltid helt enkelt att göra det. Vad skulle du säga till Westlund? Jag skulle vilja att han tar lite mer tid på sig, att han inte är så ivrig, att han utnyttjar sin räckvidd på ett lite annat sätt. Jag tror att han har timing och rörelsemönster så att han skulle kunna stå på lite mer avstånd och vara lite mer safe och leverera de här långa fina slagen. Han går lite för nära nu, lite för ivrig med att gå in där. Då är det dags. Råd två. Sekunderna lämnar ringen. Sekunderna lämnar buren nu! Hela vägen. Hela vägen. Robin, round two. Round two. All the way back. Jag har glömt tandskyddet. Ready? Ready? Let's fight. Där är vi igång. Round två. Ja, den här distansen som Westlund försöker hålla nu tycker jag absolut är bättre. Stark där utav Roos. Den där utav Roos. Det är den som fick ner Westlund i förra gången. Ja, Roos mixar upp det här väldigt snyggt måste jag säga. Han växlar vilken sida han går till. Han växlar mellan slag, sparkar, högt och lågt. Pricka Westlund. Att de skriker och att Robin Roos här att det ser bra ut och ja, jag måste hålla med om det. Han ser avslappnad ut förutom att han har bra koll på läget. Ja, publiken är med också hör man. Det märks att Roos och Westlund har sina fans i bygget. Ja,
han är ju en tuffing, Westlund, definitivt. Han blir träffad mycket, men han, ja, han fortsätter bara kriga. Ännu 40 kvar på ronden. Det är kul att se också, trots att Westlund blev och åkte ner där i första ronden, då sakta men säkert vänder upp det i andra ronden och kommer tillbaka. Ja, absolut. Hjärta har han ju definitivt, och han är ju tuff som få, det måste jag säga. Men vad jag skulle vilja se är just det här att han inte tar så mycket stryk i onödan, för han har längre armar. Han skulle kunna stå på lite mer distans och slå. Det är lite onödigt att gå in så pass nära så att han blir träffad. Fem sekunder kvar på ronden. Sekunderna på rond två. Här prickar Westlund. Han har fått in sitt game mycket bättre, Westlund, i den här ronden. Jag tycker han växer och växer för varje sekund som går i ronden. Absolut. Och det är någonting som man absolut ska använda mer. När Roos dippar som man gör ner med huvudet för att komma under attackerna, så kan han där sitta klockrent. Rond två avklarad. Vem vann den här ronden? Ja, jag tycker nog också att den här gick till Roos. Men precis som du säger, Westlund hämtade in på ett helt annat sätt och var mycket, mycket mer hotfull i den här ronden. Och sen ska vi komma ihåg att Roos fightas backande hela tiden. Han får byta vinkel. Det tar jättemycket energi att hålla den rörelsen uppe som han gör. Så det är inte alls konstigt om han tröttnar lite grann nu när det närmar sig slutet, och det kanske är Westlunds chans. Ja, den tredje och sista ronden är på ingång. Sekunderna lämnar, kom igen nu, ut! Adam, hela vägen bak, hela vägen. Robin! Third and final. Robin, you ready? Adam, you ready? Let's dance! Då är det dags, tredje och sista ronden mellan Adam Westlund och Robin Roos. Fram. Uppslaget av Westlund. Ja, de sitter bra de här sparkarna från Roos också, men ja. Westlund har inte saktat ner speciellt mycket trots det. Och det är ju så med low kicks att ska de ha någon egentlig effekt, så måste man ju se till att man skadar benet så pass mycket så att det faktiskt påverkar rörelseförmågan eller förmågan att stödja på benet. Vi vill se Westlund leverera fler såna här knän som man gör. De är absolut farliga. Om ni ser hur Roos
kryper ihop lite grann där. Han har inget annat val när Westlund slår sina längre kombinationer och sina attacker. Och där sitter de där knäna klockrent om han nu väljer att skicka ett sånt. Det är verkligen Westlund som går ner Roos just nu. Jagar kroppen. Ja, han är iskall. Roos har ju träffat honom massor, men det är inte mycket reaktion i vilket fall som helst. Det är ingen back i Westlund där. Nej, definitivt inte. Ja, det börjar bli jobbigt för Roos att backa och kontra hela tiden. Okej, till där utav Roos. 2:10 kvar på runden. Kroppslagen från Westlund. Han har jobbat riktigt bra med det. Mixar upp det med huvud och sen går på kropp. Ja, han tar över mer och mer här och går ner Roos, precis som du sa. Och även om Roos fortfarande gör ett jättebra jobb så... Ja, det är jobbigt att fightas baklänges på det sättet som han har gjort. Och, ja, hittills skulle jag nog säga att det här är Westlunds roll. Ja, det kommer verkligen hänga på hur de dömde de två. Minuten återstår. Kroppslagen från Westlund. Ja, han vet ju vad han vill, Westlund i alla fall. Det måste man verkligen säga. Kroppen igen. Är det en sak som Roos inte har släppt så är det leendet. Nej, han gillar detta. Nu är det verkligen slutsekunderna kvar. Nu gäller det att rida ut stormen här. För Westlund har kondition, det märks. Ja, det får man verkligen säga. Och han har haka också. Lägger ständig press. Där är det över. Tre ronder har kommit till sin ände. Nu ska vi se hur har det här domslutet gått. Ja, jag vågar faktiskt inte gissa. Nej, inte jag heller. Jag tycker det är en riktigt bra, en underhållande match. Båda bjöd på dans och det var härlig respekt mellan dem när matchen var över. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se vad de säger vad gäller den här matchen. Vem har vunnit? Vem behåller stadens stolthet? Är det Västerås eller är det Gävle? Ja. Vet du snart. Jag tror att det är två städer som sitter på nålar just nu. Ja, det var bra. Två krigare som står in och skrattar lite nu. Det de har gått igenom här inne. Det är skön respekt mellan dem. Kul att se. Man går igenom den här typen av match som de har gjort. Ja, men absolut. Och man får inte glömma det. Det är ju ändå en hel del man faktiskt delar med varandra inne. En hel del som man inte delar med någon annan än just den personen. Som man faktiskt står där och byter slag med. Ja, det är det.
och räknar ut vem som har vunnit. Det är alltid svårkalkulerat det här med vinsterna. Det är många som ska slå ihop sina huvuden där. Jag tror på delat domslut. Jag får den känslan. Alltid när det tar lite längre tid att räkna ut så känns det som att det är ett delat domslut som är på ingång. Ja, vad man ska komma ihåg är ju att Roos fick till den här nedslagningen i första ronden och hade toppkontroll ganska länge där, vilket kan ha gjort att vi skulle faktiskt kunna ge honom Robin. Den här vinsten. Adam. Även om resten av matchen var otroligt jämnt. All right, Stockholm, I've seen MMA for many years. Grymt. So now give a round of applause for these two warriors. Come on! After three rounds of fighting, we go to the judges' scorecard. Judge one scores it 29-28. Judge number two scores it 29-28. And judge number three scores it 29-28. Your winner by split decision, Adam Westlund! Ja, det hängde på andra ronden. Det var verkligen det hängde på. Där har vi segraren Adam Westlund. Hur känns det? Det känns roligt. Vi fick göra det jag ville göra i alla fall. Vi stod och slogs. Sen min tanke gick ut lite där i slutet, men det var fett roligt ändå. Ja, du såg ut att ha roligt. Du log nästan hela fighten. Var det något speciellt du tänkte på som gjorde det extra kul idag? Det är roligt att slåss. Nu får jag möta någon som vill slåss med mig. De flesta vill bara ta ner och ligga och hålla i. Och nog för en del av det här gamet, men vad fan. Tack för en fantastisk insats. Tack, tack. Ja, det var roligt. En stor applåd till Robin Roos! Adam! Hej! Jävlar, vi gjorde det! Kom. Här. Hur känns det? Du garvade inte lika mycket genom hela matchen som din motståndare. Hur känns det efter en seger så här? Nej, det var inte så jävla kul heller. Varför inte? Han var stenhård, alltså. Han var hårdare än jag trodde. Alltså. All respekt till Robin. Alltså. Jag snackade lite med honom där inne. Alltså. Han bangar inte en sekund. Alltså. Inte alls. Är det det man vill ha när man går in i buren så här? Nej. Vad vill man ha? En breeze. Det här var... Jag bad min förra match om att jag fick aldrig köra. Nu... Ja, jag fick betala för det nu. Alltså. Så... Ja. Superbra jobbat! Det var helt fantastiskt att se. Tack så mycket! Mina damer och herrar, en stor applåd för Adam Westlund! Stort tack alla i svart och guld här ute, alltså alla från Gävle, tack! Städernas kamp är över och det var Gävle som tog hem den här gången. Adam Westlund, vinnare. Och delat omslut.